Jag tycker du har en väldigt fin trappa upp här. Ja, jag har gjort fint. Jo, jag tror jag kastade dem. Det kan ju ha hänt att Per stod i vägen. Per är bra på att stå i vägen. Stjärnor? Ja. Det är säkert därför han har full inventory. Han bara, aha. Inga stjärnor här. Fan. Alltså jag får ju gå tillbaka sen och kolla i filmen var de tog vägen då. För att jag hade 14 stycken stjärnor som jag kastade ifrån mig. För är det en stjärna? Ja, men det är min. Alltså jag bara tyckte så här, jag hade ju så här 10 stjärnor så att jag, så att du kunde ha mana liksom. Ska se om jag kommer någonstans utan att dö den här gången. Men då är det bara att springa runt så här på ytan. För då, alltså, nu är det ju natt, nu kommer det stjärnor. Fast nu vet jag inte vad klockan är. Så att nu vet man inte hur det ska gå. Till det här, till exempel. Stjärnor. Yep. Va? Bara att det går lite långsammare för mig. Riktigt. Ja, men jag är inte riktigt säker på varför. Du. Jag är så awesome så jag bara springer här genom skogen. Det är en massa zombies där de försöker döda mig, men jag bara springer bort från dem. Tycker jag är lite skuppigt här. Oj, jag simmar ju. Då tänkte jag, och kolla en liten kista. Såg du på de där fenorna nu? Ja. Du. Ah, nej, jag missar plattformen. Inte för det där sättet. Och nej, ett öga. Ja, det tyckte du va? Nej, jag har nog inte. Jaha. Åh, oh, spindelväv. Det är bra. Åh oh, nej, det är zombisar efter mig. Det är bara att slå ihjäl dem. Nej. Jo. Haha. Det är djungel så här hållet också. Oj, va? Hej huset. Nu ändrade allting karaktär. Ja, du är säkert i Corruption. Vart var jag? I Corruption. Du kommer möta såna här insekter som tycker att vi äter upp dig. Ja, men jag kom ju inget här. Eller så har de ruinerat hål. Ja, man vet inte. Men ser du plattformarna så är det där jag var. Ja, jo. De såg byggda ut. Ah! Shit, pommes frites, värsta masken. Ja, det också. Ja, det också. De släpper jag. Åh, oh, herregud. Ja, jag ska okej, okay, men om jag springer tillbaka nu så kanske jag hittar lite stjärnor. Nej. Stjärnorna tycker inte om mig. De är så här bara, nej men vi tar tillbaka våra typ de stjärnor sen så kommer vi tillbaka. Så gör du dem. Jag mötte jag dig nyss alldeles? Ja. Jaha. Och jag bara, ja, det namnet står ju precis den där gubben är. Mm. Det var det för mig. Hur tänkte du nu? Tänkte? Ja, just det. Det var inte. Alltså, I'll have you know att det är alldeles för sent för att jag ska så här, tänka. Och det har alltså, varit... ska den här kedjan, ska den här harpunen vara så jävla lång? Alltså, om du trycker igen åker den tillbaka då, eller? Nej, eller kan jag göra? Nej. Imorgon kommer ingen till skärm. Ja, nu kommer det en jävla fågel. Ah, en gam! Haha. Men min! Kom tillbaka din bokfilm. Men du bara... Jag vill också! Jaha, förlåt. Ah! Marken tar liksom slut här. Ja, då hoppar man. Eller drunknar. Ja. Ja, det är inget bra. Men alltså, jag kan inte gräva mig igenom det här, för att jag är inte så som... Varför ska du gräva dig igenom det här för? Men det är för att jag blir in där. Det, är... det går inte att gräva sig igenom sand, så det är bra. Nej, men jag tänkte gräva mig igenom det där lila med liten så heller. Nej, men det är ju ingen skillnad, för det är typ gropar och grej. Men du har ju grävt förstört min fina plattform här. What? Jag har inte förstört. Jo, för förut gick det hoppa upp här. Ja, ja. Är det bara så kinkigt? Ja. Nej. Det här är ett sånt spel. Man ska bli arg på varandra, tror jag. Så här, vad har du gjort? Ah!
Jag behöver ett nytt svärd. Vad som är. Nej. Alltså, undrar ifall, alltså, kommer man någonsin igenom det här, eller? Ja. Jag kan gräva igen det. Men det behövs inte. Det är bättre att gå över. Det går mycket fortare. Men jag kommer inte upp där. Men nu kommer jag. Jo, titta, så här. Det var ju byggt. Nu går jag. Ja, men det var ju för att du grävde bort det jag hade byggt. Alldeles arg. Nej då. Aj, aj, aj. Du ska inte ramla ner dig. Sådär. Här. Här dog jag. Nej, där borta. Men här kommer man ju inte. Du får bygga plattformar. Ja. Jag har ju inga... Alltså, hur kan jag inte ha något material? Jag har sand, det går ju bra att bygga om. Vill du ha hjälp? Alltså, hur kan jag ha så dåligt med material? Ja, men då får man ju göra så här. Ja, just det, man kan ju kanske trycka på siffrorna som står där uppe för att byta. Ja, det är det jag gör hela tiden. Alltså, de här träna såg lite konstigt ut. Om jag hugger ner dem, vad händer då? Jag vet inte. Samma trä. Det är bra. Mm. Vanligt träd. Ja. Nu är frågan, vad hade du för hjälp? Vem, jag? Nej, du som inte har så mycket utrustning. Silver. Okej, okay, hade du någon guld ytterstyrsel på dig? Nej. Ingen alls? Nej, silver och järn. 25. Du har väldigt mycket corruption här. Är det bra eller dåligt? Det är silver. Det är dåligt. Ja. Okej. Okay. Det beror på om man behöver grejerna som är i corruption. Ja, vad hade du hade silverhjälm och sen iron byxor. Ja, precis. Den ordningen. Okay. Men du, vi börjar med utrustning till det, tycker jag. Okej, okay, jag tror jag börjar gå vidare här utan att... Ah! Vad är du för hacka? Koppar. Okej. Okay. Här har vi en guldhacka till dig. Ska du få en... Det är ett lurigt material. En guldhacka, du kan få ett... Vill du ha ett broadsword or shortsword? Jag vet inte, jag håller på att dö här just nu. Jag är lite upptagen. Jag tycker det är väldigt mystisk musik här. Ja. Så, nu har jag dött. Vad sa du för något? Eater of Souls, sa titta, de är trevliga. De följer efter den. Entrails were ripped out of by Little Eater. Okej. Okay. Nej, det står Eaters of Souls för mig. Ja, men det... Det är kommentaren på gravstenen. Ja. Nej, hon är inte min gravsten. Eller den gamla gravstenen. Ja, jo, alltså, för att jag såg den medan du sa att nu dör jag, så jag tror inte att... Nej. Så. Det gick inte bra. Jag har fått på guld. Lagget hjälper ju inte, kan man säga. Mm. Alltså, det är inte så här vanligt lagg. Det är bara att det är långsamt. Det är inte så att det hackar, utan det är bara långsamt. Okej. Okay. Så. Vad mycket pengar de släpper upp. Hej Maloki, kul att se dig. Ja. Varsågod. Äntligen. Varsågod. Alltså, har jag gått hit för att hugga träd? Varsågod. Det verkar ju lite onödigt. Varsågod. Det var väl det. Jag kommer bli jätteful nu. Droppar inte de här varelserna någonting intressant någon gång? Jo, du har ett par skor här uppe. Är det de hermits boots? Ja, det var vanliga hermits boots. Jag kommer dock in vilken låda jag droppar dem i. Så att någon av lådorna... Ah, det är värsta schaktet här. Jag måste hoppa ner. Jag ska flytta. Oh shit. Jag tar den här wild aglet-grejen. Oh. Så dit kommer jag inte, för jag har ju så dåliga saker. Så lägger jag mina pengar med era pengar. Jag gjorde ett badkar, som ni vet. Jag glömde ju bort att det finns så jättefarliga maskar här innan jag hoppade ner i det stora hålet. Är du också död nu? Nej, inte än. Ja, jag död. Oj, vad mycket liv du har fått. Sen sist. Tycker men, jag. Ja, jag hittade det. Men, ja just det var annoying. Alltså,
De här altarna här, vad ska man göra med dem? Ja, de man kan använda. Du menar statyerna? Eller nej? Nej, altaret. Där ska man, dit ska man gå och så ska man lämna en sak. Och sen kommer den stora ormen som man ska döda. Du menar en större orm än den jag redan har sett på? Nej. Jo. Nej, vid altarna så gör man ögonen för ögat för och kalla Eye of Shiklu. Nej. Jo, och så slår man sönder Shadow Orbs för att få masken. Shadow Orbs? Va? Ja. Ja. Är det de här så? Runda grejerna som ligger här? Ja, just det, jag glömde att kunde simma. De runda grejerna som är inne i byggarna. Ja, men det kommer jag ju inte. Jag tar ju ja, men om jag kommer till dig då så kan jag faktiskt ta mig dit. Ska se, vart är du? Du är åt vänster, okej. Så det är så. Det är typ massor med altare här. Jag håller på att leta efter någonting. Jag har inte riktigt Just så, om man kan simma så kan man ju bara fylla ett schakt med vatten. Så kan man ju bara simma upp den. Men var ska du få vatten ifrån? Hur tänkte du nu? Varför hittar du problem med min plan för? Ja. Okay. Jag hittar så här på bra idéer. Vart har du sån där fin orb som man kan slå ihjäl? Massor här där jag är. Boomerang. Är det någon som behöver en boomerang? Ja, jag lämnar den i mitt inventoriet där just nu. Alltså, jag vet inte om de här springa fortskorna hjälper mig så mycket. Vi kan ju låtsas att de gör det. Måste jag stänga efter mig när jag går ut? Helst får jag jättegärna stänga dig. Wild mushrooms, hej. Du är rakt ner i det här hålet, va? Ja, jag hoppade ner i ett hål. Ja, du är typ ovanför mig. Och här är en liten mask. Okej, du är inte här. Du är 200 fot ovanför mig. Nej! Missade hålet. Jag vet hur det är. Don't go there. Ett hjärta. Dö. Men dö så att jag kan få. Nej men. Even stone. Fick jag ett short sword? Jag frågade dig och så var du höll på att dö så jag gjorde ett val. Men jag sa ju tidigare att jag ville gå in sword. Nu tycker jag att någon ska vara tacksam för det som man får gratis i livet. Du, jag betalade en massa pengar för det här spelet, jag tycker inte. Jag kommer aldrig kunna döda någon. Du Per, hittar du något hål att komma ner igenom eller? Sa du inte det? Tänk på dig just nu. Vad sa jag nu då den här gången? Ja, det var någonting om hål och att Per skulle komma in i dem. Ha, här tar ju gången slut. Aha. Tråkigt. Jag planterade tillbaka träd där förut. De verkar vara tillbaka. Per, du är längre bort från mig nu än vad det var förut. Det är för att du går bortåt. Okej. Okay. Ja, men då jag går tillbaka där det stora hålet var. För nu var jag typ... Jag kan inte gå upp hela vägen, så jag gräver mig genom väggen istället. Ja, alltså det var det jag trodde du höll på med, men så här, du kom ju aldrig fram. Det tar ganska mycket, ska jag säga. Oj, titta. Hej Per! Hej! Ja, du kunde se att det var vatten där. Oh, tur. Ja, då ska vi se. Ta den här då. Ja, så jag kan hjälpa till, men jag tror att det hjälper. Fast nu känns det som att jag kan gräva i det här. Det känns bra liksom för mig. Det här går ju typ dåligt. Det här vapnet var ju inget bra. Ja, nu är vi död igen. Jag hugger. Du måste typ sönder tre sådana orbs så kommer vi in på orbs. Ska man ha hammaren eller?
Ja, vad händer nu då? Ingenting. Snart. Det var en. Jaha, ska man göra flera? Tre. Jag undrade varför de... Oh, vänta, vänta. Vad fick jag där från? Ja, min linser bara... Fick någonting. Rotten, eller var du som fick den? Varför? Vänta. Jag kanske inte ska stå under vatten och kolla det. Men ni är det här stora hålet. Ebon Stone Block har jag. Vad roligt. Ja, det är de som jag har huggit ner. Musket. What? Visst, jag har hittat en utpekt. Okej. Okay. Såg du, jag sköt. Måste köpa ammo också till den. Were you detached? Oj. Där jag på här nu eller? Tryck du någonstans? Men det är ju dumt. Hallå. Hej, jag råkar trycka någonstans. Jag var såhär, jag funderar på om jag skulle gå ut. Nej, men då kommer det bli krångligt på skärd grej. Men jag skippar det. Och sen bara... Ja, det var i Skype som det ringde. Ja. Var kommer den här musiken ifrån? Men Per! Nu kommer inte jag upp härifrån. Åh! Oh. Du får väl bygga din väg. Ja, jag ska göra det. Men jag måste ta material som jag inte kan sådär. Oj, vad mycket statyer ni hittar. Ah! Hej! Du får gärna komma och lysa vart jag vet vart det ska. Jaha, har inte du lampa? Nej. Jag vill att mitt spel ska sluta vara så slött. Du, strunta i honom och kom här och lysa istället. Okej. Okay. Oj. Värsta smaskiga kladdet. Jag kommer ju inte igenom den jävla corruption där borta, så nu tänker jag på andra hållet. Du kan hålla dig i huset, för att så fort vi har tagit den här tredje grejen så tänker jag hoppa tillbaka till stan. Och sen går jag ut på höger sida av huset. Nej. Jo, nej, vänster sida. Vadå? Jag tänker på att han kommer dit då. Han går lite på scen här. Eller mot där vi själva. Så du menar så fort vi har gjort det här... Oh shit, jag dör ju. Så till det gamla huset. Ja. Jag var typ såhär två hjärtan från att drunkna. Så jävla skicklig. Vi tycker om det ändå. Uh-oh. Det hjälpte ju inte mycket. Alltså, jag är ju bäst på det spelet. Really? Behöver du hjälp här eller? Nej, jag tar och okej. Jag kommer med bo. Men Goku... Okej, nu får ni ha en massa healing potions på er. Eller inga pengar. Ja. Vänta då. Ja. Jag ska fixa inga pengar. Jag har lite inga pengar här borta. Ja, jag har massvis med pengar. Shit. Han verkar vara långsam på att komma hit. Ja, det tar en stund. Så, nu har jag inga pengar. Om vi dör här så... Oh, nej, Blood Moon också. Nu skojar ni med mig. Jag ska slänga bort. Vadå? Är de inte connected liksom, de två sakerna? Du menar att Moon gör att alla zombies är mycket farligare. Att de kan typ stå sönder dörrar och grejer. Vad bra. Ja, så det man gör då, man sätter det är de som är utav er som är i huset kan få gärna ta och bygga lite någon spass där jag. Men det är ju så här vallgravar framför. Eller okej, det var inte alls då. Mm-hmm. Men här är det ju en vallgrav framför. Det är ingen som kommer fram där. Jo, just det, jag har lärt mig att man ska göra så här. Nej, så här gör man. Så här. Vadå? Så, nu kommer de inte upp där. Men jag skulle göra en awesome grej här. Så, titta. Men fegt. Men nu kommer inte jag ut. Jo, det gör jag för jag kan använda balkongen. Ja, det kan ju inte jag göra. Tack för den. Vi ses. Men det är bara att hoppa ner i vattnet.
Det känns inte som Eater World kom hit. Patience. Alltså nedanför min balkong är det ju en sjö liksom. Ja, och 700 zombies. Ja, ja. Det är fortfarande på fel sida av huset. Ja, vad menar du? Nu menar du att jag är på fel sida av huset nu? Ja, men vi skulle ut andra sidan nu. Ja, och alltså, jag kan ju inte ta mig igenom det där hårda som Per har satt dit. Vad var bra. Se det här då. Jag står här. Nej, jag slår lite zombies då, för jag kan... Herregud. Det kommer mer zombies och borta. Men jag tror min lilla fälla funkar för zombies på den sidan. Tjej. Nej, alltså det gör ju ingenting för att... Det är den till för. Det är för att man ska ha det så. För att sen när det blir det så ska man... Vad är det här? Så blir sand framför dörren som du inte kan slå igenom. Vad är jag för något? Om du droppar den nu så ramlar du bara rakt ner i hålet. Mina son. Vi hade ingen fälla där. Hur ska jag kunna veta det? Om man gör så här. Vilket roligt vapen jag har hittat. Var kom det ifrån? Vi hade en sån fälla innan. Nej. Vad hittar du för vapen? Ett sånt här. Doj, doj, doj. Åh, först en sån här mega-jojon. Jag har alltså en i varann värld. Larsa har en som är ju en stor eldboll. Okej. Okay. Nice. Vart kom igen, Eater of Worlds. Jag tror ni tappade honom. Så att ni gick därifrån. Nej. Man ska komma till stan. Värsta zombie-armén. Jag vill. Ah, nej! Det här var jättekul. Oj, överlevde. Oh shit, vad äckligt. Det är en massa zombie-delar där. Jag måste ta mig härifrån. Måste gå hem. Det här är typ hur skoj som helst. Det var jättebra. Varför är det så mycket zombies här? Det är Blood Moon. Men varför är de så många? Jag trodde att de bara var starkare. Nej, de är något fler också. Men något. Det är typ hur många som helst. Det är typ jätteskojsigt. Wow!